Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Om du inte vet vem jag heter Margareta. Och året runt så gör jag skönhetscontent, men just nu så är det väldigt mycket fokus på att öppna skönhetsadventskalendrar. Och idag så är det dags för en av de stora förlorarna för 2021, nämligen Origins. Och av det lilla jag vet om innehållet på den här så har de inte lärt sig någonting. Priset är väldigt högt och värdet är inte speciellt högt. Med det sagt så var förra året en av årets största besvikelser. Och jag hoppas att de har lärt sig från sina misstag. Jag vet inte. De har i alla fall ändrat utsidan och själva kalenderupplägget väldigt mycket sedan dess. Så att jag hoppas att den här är mer värt. Precis som alla andra kalendrar som har bara ett märke i sig. Alltså det här är ju Origins, det är bara Origins produkter här i. Och det är de själva, så är inte värdet lika högt gentemot vad de kostar. Som till exempel Lykos, Kicks etc. För där har de liksom massa märken, kan distributera mycket mer liksom. För att det är mycket som lockar in. Så det går absolut inte att jämföra. Men förra årets Origins kalender, jag tror inte det var någon av er som gillade den. Och jag hoppas verkligen att de har gjort ett bättre jobb i år. Jag tycker att den är jättesöt. Den är grön, den är liksom fint. Det var ett handtag, men jag förstår att jag kan bära runt den. Nej, men alltså jag tycker den är jättegullig. Så att jag hoppas att de har gjort ett bättre jobb i år än vad de gjorde förra året. Låt oss hoppa in i Origins Advents kalender 2022 och lucka nummer ett. I lucka nummer ett så har vi fått en mega favorit, extra allt. Och det känns ju direkt som att de har gjort några förändringar i alla fall, för att de här är betydligt större än tidigare år. Det här är Origins Mega Mushroom Relief och Resilience Soothing Treatment Lotion. Det är alltså typ som en essens som ska vara väldigt lugnande, återfuktande, lystergivande. Doftar väldigt mycket, det gör i regel Origins produkter. But that's fine, alla har inget problem med det. Det är vad majoriteten av människor vill ha när man gör undersökningar om man vill ha doft i eller i hudvård och inte. Superkul! Jättebra storlek också tycker jag i en adventskalender. Det är 50 ml. Du kommer kunna bygga dig en bra åsikt om kalendern eller om produkten i kalendern. Och liksom innan du bestämmer dig om du vill köpa en fullstorlek eller inte. Jättekul! Och det är definitivt en av Origins bättre produkter. Lucka nummer två har vi också på samma rad här borta. Ska vi se, där har vi fått deras hand lotion, också ganska standard. Nej, herre jävlar, det går så jävla dåligt nu, redan, det bådar inte gott. Vi har fått deras hand lotion i alla fall, ganska standard adventskalender. De som har handkräm skickar ofta med handkräm. Det är deras ginger hand lotion. Den här luktar så gott, den luktar mer typ söt ingefära än en stickig ingefära, men mycket ingefära. Jättekul med en liten handkräm. Jag har faktiskt inte fått så mycket handkrämer hittills i de första typ 30 adventskalendrarna vi har öppnat. Fattat att vi redan har öppnat 30 stycken. Har ni hunnit se alla eller? Här har vi också fått ifrån Mushroom-serien. Samma, fan vad de sitter här i hörni. Jävlar. Helvete heller, Margareta, att du ska få upp den här. Ja, i samma serie som den här Mushroom så har vi också fått deras Relief och Resilient Fortifying Emulsion. Och en emulsion är ju en dogkräm, en hudkräm helt enkelt. Ofta en väldigt rinnig sådan. Jag vet inte exakt vad kraven är för en emulsion faktiskt. Men det ska i alla fall vara en hudstärkande sådan. Verkar det som. Det är hur många milliliter? 30 mil. Det här är mer eller mindre en fullstorlek. De har definitivt förbättrat sig från förra året kan jag ju säga. Väldigt spännande. 30 mil. Alltså. Det är mer eller mindre. Alltså branschstandarden är 30 eller 50 milliliter beroende på vad det är för märke. Många märken säljer sina dagkrämer i 30 milliliter. Så inte alls dumt. Det är jag glad. Så att man får en, som sagt, en chans att verkligen kunna testa produkten ordentligt. I lucka nummer 4 så har vi någon typ av utfyllnad tror jag. Det är något. Det är en borste. Det är en ansiktsmaskborste. Den här fick vi också förra året i sista luckan tror jag eller något. Det var helt vansinnigt. Här är alltså en liten borste man kan lägga på sin ansiktsmask med. Inte helt dumt om jag ska vara ärlig. Det är faktiskt inte alls. Jag lägger den där så slipper jag tappa den. Det är faktiskt inte alls dumt. Mycket lättare att applicera ansiktsmasker på det sättet. Och den här och många andra är också ganska plastig i hårstråna. Så att maskborsten är ganska lätt att skölja av. Det glider liksom av, det gillar jag. Och den är bra.
Så det är nice. Lucka nummer 5. Där har vi då en mask. Det är deras Charcoal Honey och Purify och Nourish ska den göra. Ganska bra storlek. 15 ml. Ni kommer i alla fall kunna få ut en 3 fulla användningar av en sån här. Och ofta behöver man inte en djuprengörande ansiktsmask över hela ansiktet, utan det kanske räcker där man har extra mycket orenheter. Jag har mycket runt hakan, på näsan och så. Inte alls dumt. Jag tror inte att jag har testat den här som är honey och charcoal, tror jag. Nej, det har jag nog inte. Men kul. Ändå bra storlek. Om det fortsätter så här, vilket det känns som att det kommer göra, så har ju Ritual gjort sig ett otroligt uppköp från förra året. Och Ritual är ju ett väldigt roligt och spännande märke, tycker jag. Men det ska ju också vara värt att köpa en sån här. Ja du. Är vi på lucka 6? Vad fan, är det lucka 6 då? Där borta i hörnet. Här är lucka 6. Här har vi fått, oh, den här är nice. Den här är relativt ny, tror jag. Eller i alla fall för mig. Jag testade den här i början av året, tror jag. Och tiden går ju så fort. Men det här är i alla fall deras Into the Glow Brightening Serum. Den kanske inte är ny, men den var i alla fall ny för mig i år. Och det är ett väldigt uppljusande, lystergivande serum. Faktiskt riktigt trevligt. Ja, det är ett trevligt serum. Och det är 15 ml. Det är bra för ett serum i en kalender. Alltså 15 ml serum kommer att räcka er gott. Jag brukar säga att alla serum över 10 ml, då har ni gjort en bra deal i en kalender. För att det kommer räcka er väldigt mycket. Serum är ju väldigt koncentrerat och behövs inte alls mycket på ansiktet. Så jag gillar det, och jag gillar verkligen förpackningen och färgerna på Origins. Så det är ju roligt, tycker jag. Gud, nu börjar jag bli taggad ändå på den här. 7:an har vi här på den här kalendern. För de har verkligen gjort ett uppsving, tycker jag. Förra året var disaster. Vi har fått deras Smoothing Ginger Body Scrub. Den luktar jättegott. Jag har haft någon typ sån här storlek, kanske lite större, som jag har fått i något travel kit någon gång, eller i någon box eller så. Jättetrevlig. Återigen, deras ginger kropp som var hand lotionen är ganska söt och inte speciellt stickig, men den är väldigt, väldigt ingefärig. Which I like. 8 har vi över. Där har vi också några plusser, några utfyllnad. Men är de bara bra så är jag inte sur. Okej. Okay. Ah, vad tråkigt. Det är alltså en sån här sovmask. Den är inte ens branded med Origins. Det är bara liksom, de har bara slängt i den där. I don't care. Vänta bara när jag har öppnat 50 adventskalendrar till. Då ska ni se att det inte är mycket jag blir med om. Jag bara, okej, okay, kul, tråkigt. Tråkigt, kul. Så, svar ja. 9 har vi här borta. Borta vid nummer 6. Där har vi Intense Drink Up Mask. Det här måste ju vara en av Origins absolut bästsäljare. En väldigt trevlig nattmask. Det är deras Overnight Hydrating Mask med avokado och glaciärvatten. Väldigt härlig nattmask, återfuktande mask om man vill återfukta ordentligt innan man ska lägga smink. Ta bort den överflödet sen innan jag lägger på sminket. Men ni vet, för att ge huden en riktig fuktboost så är den här jättebra. Jag brukade gilla den förra formulan lite mer, men jag tycker faktiskt att den här är riktigt bra. Den förra formulan var fetare än vad den här var, men den är verkligen trevlig, så att jag kan rekommendera den. Den är bra. Bra storlek också. Återigen här, det är 15 ml, så ni kommer definitivt kunna bilda er en bra åsikt om produkten. Det är allt vi kräver. Lucka nummer 10 har vi här borta. Där har vi också fått deras ginger soufflé, alltså kroppskrämen, också i ginger då. Den har jag också haft i en något större storlek, men den här luktar också ljuvligt. Alltså, den är så god. Åh, som sagt, söt ingefära. Jag kan inte förklara det bättre än så. Jättetrevlig. Och det är mer en soufflé, som sagt. Så den är inte direkt fet, men den är inte heller som en, den är som en whippad konsistens typ. Väldigt liksom rik och så, men inte speciellt superfet liksom. So I like that. Varför är den etta där? Nej, 16. Okej, okay, lite svårt att läsa på den här. Vad det är för någonting vi ska öppna. Man blir lite förvirrad. Var det där 11? Nej, det var 10 eller? 11 har vi här. I Mushroom-serien också så har vi fått deras Soothing Cream. Den har jag inte testat, kan inte säga vad jag tycker om den. Men jag tycker att det är roligt att de försöker att samla serierna lite grann på det här viset. Så man kan få liksom en ganska bra bild av de olika serierna. Som att vi har fått 3 utav den här ginger-kroppsgrejen. Att man liksom kan få det fulla resultatet, det gillar jag. Så det blir ju roligt. Soothing Cream alltså. Inte testat, men taggad på att testa, måste jag säga. 12 har vi här borta.
Och där borta har vi fått, snälla Origins, en sån här, jag vet inte om man ska använda den till ansiktet eller vad man ska, men det är lite utfyllnad, I don't care, jag orkar inte diskutera utfyllnaden mer. Jag har öppnat alldeles för många adventskalender den här veckan för att bry mig. Lucka nummer 13, där har vi Frothy Face Wash. Den här är ganska ny också, tror jag. Eller så har de kanske bara lanserat den. Det har varit mycket snack om den här i alla fall. Och det är alltså en ganska fet men väldigt löddrig rengöring. Så jag skulle säga att det här är en väldigt snäll rengöring om man har lite oljigare eller acne-prone hud. Väldigt, väldigt dryg. Tar man för mycket tycker jag den är svår att skölja bort. Men den är väldigt trevlig. Så det känns kul. Jag kan ha fel om lanseringsgrejen dock. 14. Där har vi i samma serie så har vi också fått deras, alltså den här serien då som Frothy är med i. Så har vi också fått deras Polishing Face Scrub with Tourmaline. Jag vet inte vad Tourmaline är. Men de säger att man ska använda den 3-4 gånger i veckan. Och en exfolierande produkt kan du absolut använda 3-4 gånger i veckan. Men var lite försiktig så att du inte överexfolierar. Det kan behövas lite mer exfoliering nu på hösten när vi blir lite torrare. Men som sagt, återigen, jag gillar att de har liksom valt några serier jag har fokuserat på. Så vi kan bilda oss en bra bild, liksom. Var det här nummer 5? Ja, den har vi öppnat. Jag var rädd. Den såg så stängd ut. 15 har vi här nere. Och där har vi fått ytterligare en sån här gingerprodukt till kroppen. Och det är deras Savory Body Wash. Jag tror inte att jag har haft body washen i den här serien. Utan jag tror att jag har haft skrubben och krämen. Luktar lika gott som de andra. Savory body wash, jag kan inte riktigt säga vad det är som är savory i den. Men trevligt ändå tycker jag. Mycket bättre kalender än förra året. Alltså verkligen. Så är du en Origins lover så, eller vill bli, så kommer du säkert att bli positiv. Här har vi fått ett litet anti-age serum tror jag. Det här är deras Plant Scripture Anti-Age Power Eye Cream. Den är 5 ml, inte superstor, men för en ögonkräm så är det mer än tillräckligt för att bilda sin åsikt. Det är ett väldigt litet område och det behöver väldigt lite produkt. Inte testat, har ingen åsikt, älskar ögonkräm. Alltså älskar att testa ögonkräm. Så, I love that. 17. Där har vi fått deras Rose Clay Mask, den är jättetrevlig också. Alltså de är väldigt duktiga på masker. Det här är deras Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay. En utav få såna här lite mer djuprengörande claymaskerna som jag kan, lermaskerna alltså, som jag kan använda utan att torka ut eller liksom så min hud. Och den är supertrevlig, jag gillar den. Den här är inte skön att få i ögonen dock, så var försiktig när ni sköljer av den så att ni inte får den i ögonen, för det är inte skönt. 17, 18 då, den har vi här nere vid där 15 var. Där har vi också fått micellärklänsen i Mushroom-serien. Den här har jag nog gärna sett i en större storlek. Herregud vad vissa av de här sakerna sitter i den här kalendern. Mega Mushroom Skin Relief Micellar Cleanser. Jag hade gärna sett den i lika stor storlek som den här, vad heter det, lotion flaskan. För att micellärvatten behöver man ju en liten del och den är ganska liten. Men märks att de har satsat på Mushroom-serien och den är ju omåttligt populär, så jag är typ okej med det. 19, eller jag är inte typ okej med det, jag är faktiskt väldigt okej med det. Lite mer prylar, vad är du nu då? En jävla kork har vi haft. Åh nej, den här kommer jag aldrig få upp utan att bryta av en nagel. Det finns inte en chans i helvetet. Alltså det finns inte en chans. Okej då, jag fick upp det. Vad är det ens för något? Vad ska jag ha det till? Det är en kork, eller alltså är det en massör eller? Ja, vad fan är du? Nu fuskar jag här på baksidan, jag måste ta reda på vad du är för något. Ja du. Wood Eye Massage Tool står det under tools. Så man ska alltså, herregud. Jaja. Whatever floats your boat, mate. 20. Och här var en liten burk.
Oh, yay! Det här är en av Origins absolut bästa produkter och jag tycker den är ljuvlig. Det här är deras Refreshing Eye Cream to Brighten and Depuff. Det är en fantastisk ögonkräm som verkligen ljusar upp och verkligen... Ja, den är så fin, den slår ljuset så vackert, sitter jättefint under makeup. Fantastisk ögonkräm. Alltså verkligen fenomenal. 20. I 20 så har vi Plant Scription igen. Den serien som vi fick ögon... Ska se här, helvete heller. Kommer bryta av naglar den här. Då skickar jag nagelräkningen Origins. Det här är deras Plant Scription Multi-Powered Youth Serum. Så det känns som att det är deras serum för anti-aging. Jag har inte testat någonting i den här Plant Scription-serien. Så jag kan faktiskt inte säga någonting om dem. Men bra storlek på ett serum, 15 ml. Samma sak som jag sa förut, där kan du verkligen bilda en uppfattning. ASAP. Vad var det för något då? 21. Det är dags för 22 då. Där har vi en Resurfacing Cream. Det är en... The Origins High Potensity Night Amins Resurfacing Cream med Fruit Derived AHA. Det är alltså en exfolierande nattkräm. Inte heller testat. 15 ml där igen. Återigen, bra storlek ändå. Jag hoppas ändå att vi kommer få någonting som är lite större. Alltså liksom som en liten kick. Jag hade önskat att ögonkrämen var den produkten. Men jag får väl inte hoppas på det. I lucka nummer 23. Kom igen. Så är det en till mask. Och det är deras, jag tror, bästsäljande mask. Ja, om inte Drink Up är det då. Men det är alltså charcoal-masken. Väldigt exfolierande, djuprengörande, supergod. Den här kombinationen är ju väldigt, väldigt trevlig. Den är lite för stark för mig. Jag föredrar kombinationen med den rosa klimasken. Men har man lite mer orenheter, oljig hud, djupa porer och så, så tror jag verkligen att ni kommer tycka om Origins charcoal mask. Sen är vi då på sista luckan, eller? För det är ju 24 luckors kalender, va? Feel Good Candle har vi fått. Det var inget stort ljus, men det är ett ljus. Det är Origins Feel Good Candle med ginger, bergamot och clove. Nej, ja, kanske. Det här är något sånt där ljus jag måste bilda mig en... bilda mig en åsikt genom att ha tänt, tror jag. Ändå kul med ett ljus, men kanske inte i sista luckan. Jag hade hellre sett en fullstorlek ögonkräm eller något i sista luckan. Men Origins får faktiskt mina ursäktande ord. Mycket, mycket, mycket bättre än förra året. Är man supersugen på Origins så tycker jag att det är bra. Men det är inte en sjukt, galet, värdefull kalender. Alltså värdemässigt. Men om man ändå har tänkt att testa, köpa lite julkit eller något sånt från Origins, då tycker jag att det är ett jättebra alternativ. Det är roliga masker, kul storlekar på det mesta. Det är inga grejer som är liksom helt värdelöst som jag blir jätteirriterad över. Sen tycker jag typ att lite sådana här utfyllningar som sån jävla sten, eller vad heter det, trämassör och sovmask inte kanske är det roligaste. Men det är ingen katastrof på något vis. Så det gör mig ändå moj. Caliente tänkte jag säga, det vet jag inte vad det betyder. Jo, det vet jag, men det är inte det. Mycket bra. Jag tyckte ändå det. Jag tyckte att Origins får en stor tumme upp för en förbättring på den här kalendern. Berätta jättegärna vad ni tyckte. Titta gärna på förra årets kalender och bilda er en egen uppfattning. Så förstår ni precis vad jag menar. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!